Hej! Mitt namn är Magnus Rötgrav och jag har fått möjligheten att sitta här och prata om Kiss en stund. Hur gick det till? Jag fick frågan av Bernt under en stimmig och högljudd kväll på Yttons bar på Södermalm i Stockholm när Glickman och Mark spelade gamla Kiss-låtar om vartannat. Någonstans i det samtalet kom frågan: skulle du kunna tänka dig att sommarprata om Kiss? Instinktivt var mitt svar nej. Vad har jag att tillföra? Men jag lovar att tänka på saken, och någonstans hade det väckt ett minne till liv. Något som jag inte tänkt på som början 90-talet. Jag kanske hade någonting att prata om. Jag återkommer till det. Men låt oss börja vem jag är och hur Bengt tittade mig. Mitt namn är som sagt Magnus och jag är inte bara kissfantast. Jag är också arkeolog och vindskribent. Som arkeolog gräver jag ner mig i det förflutna, och via min anställning på Statens fastighetsverk har jag förmånen att få podda om våra historiska platser. Det gör jag tillsammans med Malin Åkersten i podden På plats i historien. Jag får också ibland möjlighet att göra filmer om några av de platser vi förvaltar. I första hand fornlämningar och världsarv. Och det var där någonstans som Bernt snubblade över mig. På nätet. Pratade som ruiner i Vadstena, iklädd en Kiss-t-shirt. When it's really, really hot out, you can't get away from it. There's no denying it. So this show is hot in the shade. No matter where you see it from, no matter where you are, it's hot. Det ena ledde till det andra, och han taggade mig i ett inlägg på Instagram. Jag har aldrig varit en del av Kiss-communityt, utan jag har mest lyssnat på Kiss för mig själv. Det har varit lite av min hemliga målgam. Kiss Army kände jag dock till, liksom The Story Magazine, och jag visste väl den Bernt var, eftersom jag lyssnat på Let Me Know-podden i ett antal år. Jag har också lyssnat på Alex Room Service och läst Hans och Karls böcker. Och att detta fått mig mer på tå igen när det gäller Kiss, det har väckt mitt intresse. Och några månader senare, efter det att Bernt hade sett den här filmen, så träffades vi när Alex Bergdahl höll hov på Biograf Sitta. Till rakning och en person som säkert är jättekänd. För att det sägs att antingen så är det här min storebror eller så är det Alexander Bergdahls storebror. Vad har du att säga om det här? Och framförallt, vem är du? Jag skulle säga kanske själsligen eller intressemässigt så har vi åtminstone bröder på stort sätt. Det är ju Kiss givetvis som är en stor del. Mitt namn är Magnus Rötgrav. Jag är kulturminnesspecialist och arkeolog. Jobbar på Statens fastighetsverk. Tycker om att prata om fornlämningar, de fornlämningarna som vi förvaltar. Ja. Sen tycker jag om att skriva och prata om vin och mat, vilket jag har gjort i 20 år. Sen är Kiss ett stort kärlek till att det är väl det första bandet så där, som blev, man kände det blev sitt eget band. Ja. Någonstans på 80-talet. Det här låter lite grann som att man tar Anders Tegner, slår ihop honom med mig och med Alex Bergdahl. Då får man dig. Ja, kanske lite grann så. Jag minns så uppskattar jag väldigt mycket att lyssna på de här på olika poddar, läsa mycket. Ja. Och det är så kul att ta del av andras nörderi där någon har tid att verkligen gå in och titta på saker. Ja. Men när det gäller rent Kiss här nu idag. Ja. Vad hade du förväntat dig och vad fick du? Ja, men jag fick nog precis vad jag förväntade mig egentligen. Jag har sett Alex ett par gånger innan. Och man får gå tillbaka till ett år, i det här fallet 1975. Man får nörda ner sig i det. Man får Alex bild av det. Och det som är så kul med Alex är att han är så duktig på att fånga upp små detaljer som egentligen kanske är ganska tråkiga i sig, men bygga en historia runt det. Och han är en väldigt duktig berättare, vilket gör att man lever in i och man känner sig att man är på plats och med där. Och som den här fantastiska konsertfilmen från januari 76. Ja. Man önskar att man var lite äldre ibland. Nej. Bara ibland. Ja, för då får du istället det här tilltalande skröplighet. Kroppen som blir mer och mer... Ja, men där är jag redan. Ja. Men inför det här, Ja. hade du läst på någonting? Jag tänkte som den nörd som man är så kanske man vill vara extra påläst. Eller kom du helt tom i huvudet? Nej, tom kom jag inte. Jag visste ju ungefär vad han skulle prata om. Så att jag hade framförallt lyssnat in mig på skivorna från den här perioden. Alltså Dressed to Kill Alive. Som jag visste någonstans att det skulle handla en hel del om. Men jag kanske inte läst på specifikt om detaljerna om året. Ja. Det sägs ju nu, eller man sa det inne på föreställningen, att man skulle ha något ännu nördigare inom kort. Är du den här ännu nördigare som kommer att
armbågade in på den här puben för att få vara med om det här nördiga. Jag ska absolut försöka. Jag tror att jag tillhör en av dem som vill vara en av de här nördiga i alla fall. Jag tycker det är väldigt kul och det är intressant. Så att, och jag djupdyker där gärna ännu mer. Vad härligt. Tack så hemskt mycket. Tack själv. Det är intressant att träffa människor man lyssnar på och på något sätt umgåtts med. Som Bernt och Marco, Let Me Know-podden eller Alex. Det känns som att man känner dem utan att träffa dem på riktigt. Och det gör det å andra sidan lätt att börja prata med varandra. Men tillbaka om mig. Jag är född på 1970-talet och uppväxt i Smålands Jerusalem, det vill säga Jönköping. Där var man omgiven av frikyrkor, men jag hittade en fristad i bandet Kiss. Det är det där bandet man förälskar sig och aldrig riktigt släpper. Och för mig är det bandet där jag fann min helt egen musiksmak. Det var bandet som blev mitt helt eget. Innan dess hade jag lyssnat på Elvis, Beatles, Carola och kanske någonting annat. Det var samma musik som morsan och farsan gillade. Kiss blev mitt eget. Det var inte något jag ärvt eller blivit pådrivlad. Och än bättre, det fattade inte alls Kiss. Men det här var någon gång kring 1983.
Jag är ganska säker på att Lick It Up var den första låten jag hörde med Kiss. Någonstans under lågstadiet, slutet av lågstadiet, början av mellanstadiet. Den fick mig att hitta till tidningen Okej och sen var det kört. Inledningsvis spelade jag in allt jag kom över på kassettband. Och detta sammanföll med att jag fick min första Walkman. Så där och då kunde jag gå helt in i min egen lilla Kiss-bubbla. Det var också den tid då väggarna i mitt pojkrum började täckas av posters och utklippta bilder på Kiss. Den första skivan jag köpte för egna pengar var Best of Solo Albums. Kanske inte mitt bästa köp. Men jag kommer ihåg att jag älskade introt på A-sidan. Radioactive med Jeans ondskefulla skratt. Det var en perfekt ingång i en liten galen mix av låtar och stilar. Strax därefter fick jag Destroyer av en av mina mostrar och sedan med Animalize som julklapp. Bägge på LP. Och Heavens on Fire var en sån där låt som gick rakt in i en 10-årings lyckocentra. Och det gjorde Kiss till mitten av mitt universum. Musiken har från det alltid varit med mig och har alltid varit en viktig del i mitt liv. Och Kiss har utgjort en röd tråd oavsett var jag har befunnit mig, men i lite olika grad. Precis som för de flesta av musiksmaken förändras lite över tid och vissa band har kommit och gått. Men Kiss har alltid funnits där och pockat på min uppmärksamhet. En liten Gene eller Paul har stått på axeln och viskat. Det där var väl helt okej, men inte lika bra som våra låtar. Under högstadiet var det framförallt Kiss och Twisted Sisters som såg i centrum för mitt musikintresse, i viss mån Mötley Crüe. Men under gymnasiet kring år 1990 lyckades jag få ett extra jobb på ett skivbokantikvariat i Jönköping. Och där hittade jag massor med klassisk hårdrock från 70-talet. Och sedan lite mer tyngre musik. Jag kommer älska thrash, doom, death metal och allt vad de hette. Men det blev också ganska mycket annan musik som på ett eller annat sätt var relaterat till det man lyssnade på. Soul och funk genom Glenn Hughes, jazz genom Tommy Bolin, klassisk musik via Yngwie Malmsteen och givetvis massor med blues från de flesta hårdrocksartister. Och min skivsamling växte mer eller mindre helt okontrollerat. Feeling so
Det gjorde att Kiss periodiskt försvann ut i periferin. Men det fladdrade till då och då, som 1992 med skivan Revenge. Då återuppväcktes den där gamla Kiss-kärleken och mitt intresse vaknade till liv igen. Men trots att den skivan var bra så gick den inte riktigt upp mot det som snurrade mest på en skivspelare vid den tiden. Så som Panteras Vulgar Display of Power, Sepulturas Arise och något senare än Tones Wolverine. Några år senare hade jag flyttat till Stockholm och 1995 vaknade Kiss-intresset till liv igen. Då var det Kiss Conventions som hölls 1995 och 1996 på Kolingsborg som fick mig att vakna till liv. På det där första visades en videoinspelning av Kiss Unplugged-spelningar från olika conventions runt om i världen. Bland annat med den fantastiska country and western-versionen av God of Thunder. Och framförallt att få se en återförening med Ace och Peter. Och skivan Unplugged från 1996. Detta fick igång kärleken till Kiss igen. Sen kom ju återföreningen, spelningen i Stockholm 96 och 97. Och äntligen fick man uppleva det där man hade läst om i Okej och drömt om som livebilderna man hade sett i Kvitt och Dubbelt och senare på videor som Exposed med flera. Intresset var åter på topp. För att sedan kanske ebba ut lite igen under början av 2000-talet. Tills jag upptäckte Alex podd någon gång kring 2015-16. Sedan dess har jag varit fast i follan igen. Och nu kanske för all framtid. En fördel var att just nu hade jag lite mer pengar och kunde köpa upp sånt som jag tyckte var lite för dyrt på 1980-90-talen. Så som Kiss Story-böckerna, men också väldigt många andra kul böcker som har kommit över tid som jag hade missat. Growing up in the hills of Tennessee, we didn't see many girls that we came from, so we became friendly with the farm animals. Maybe they'll play this segment on VH1, or maybe the Nashville channel. Jim Baker, anyone? Jag nämnde tidigare att jag hittade något från 1990-talet, rättare sagt åren 1989-90 som jag tänkte kunde vara kul att prata om. År 1989 var jag 15 år och gick i Mölndalsskolan i Jönköping. Och i 9:an fick vi uppdraget att skriva en uppsats om något som intresserade oss. Jag valde Kiss och fick ihop en uppsats på svindlande 30 sidor. Det här var innan man hade en hemdator så de var skrivna på maskin medelst pekfingervalsen. Och när Bernt och jag började prata om ett sommarprat så funderade jag som sagt på om jag hade någonting att prata om. Och då kom minna tillbaka på den här uppsatsen. Det jag hade ett svagt minne av var att jag hade kommenterat alla skivor fram till Hot and the Shady. Nästa fråga var ju om den fanns kvar. Hemma hos mig fanns den inte. Men till sist hittade jag den i en låda i källaren hos mina föräldrar. Innehållsmässigt kan jag se att det mesta är hämtat eller kanske mer sanningsenligt kopierat från böckerna Shout It Out Loud och Still On Fire från 85 respektive 88. Samt i viss mån från Okej och Rockets sammanställningar av Kiss historia från mitten av 80-talet också. Och kanske något från VHS Exposed från 87. Med andra ord i källor som jag hade tillgängliga på den tiden och de flesta av oss hade. Så innehållet kan vi strunta i. Vi har dessutom många skrivit så mycket bättre om och haft betydligt bättre källor.
Det som jag tyckte var lite kul var att gå tillbaka och läsa om vad jag tyckte om skivorna då, våren 1990. Som vi vet så har ju Paul och Gene ofta anklagats för att ha ett dåligt minne och inte komma ihåg vad som hände. Det inser jag att nu så här 35 år senare kommer jag inte riktigt ihåg hur jag såg på de här skivorna. Och efter att ha tittat igenom den här uppsatsen så vill jag påpeka att jag håller inte helt med mitt 15-åriga jag. Över tid har min smak förändrats, förädlats och idag ser jag nu också musik på ett annat sätt. Och i vissa fall tror jag att jag också påverkades av källorna som jag nyss nämnde, samt kompisar. Vissa skivor skulle man helt enkelt inte gilla, man skulle hata dem. Men låt oss börja från början. Kiss 1974. Så här skrev jag 1990. En mycket stark LP med hårdrock, rock'n'roll, kanske inte så bra spelat men mycket medryckande låtar. Betyg 4 av 5. Och jag ska säga att detta är fortfarande en av mina favoritskivor. Kanske skulle gett den en 5 idag. Många brukar klaga på produktionen och visst den skulle kunna vara bättre. Men så som skivan är, det var så jag kommer älska den. Och det är så jag älskar den idag. Den snurrar ofta på min CD-spelare eller via diverse stringtjänster.
Hotter than Hell, också 74. Jag skrev, skivan är skaplig men inte så mycket mer. Lite för mycket studiosound, annars ganska lik sin föregångare. Dock inte lika starka låtar. Betyg 3,5 av 5. Idag skulle jag nog ge skivan ett lite högre betyg, kanske en 4. Men för ärligt så lyssnar jag mer på den här genom liveinspelningarna. Det finns en liten burkighet över ljudet som jag inte riktigt gillar. Rock'n'Roll Over 1975. Jag skrev att det är en LP som musikaliskt liknar de 2 tidigare. Bättre än Hotter than Hell, bra spelat med bättre studiosound och Kiss första hit Rock'n'Roll Over. Betyg 3,9. Det här är nog den av de 3 första skivorna som jag lyssnar minst på då. Även om det finns flera låtar som jag tycker är väldigt, väldigt bra. Men även här lyssnar jag på dem via live-skivan snarast än studioskivan. Och det är just produktionen som är lite för lätt och lite för ren för min tycke just nu. Sen kommer vi till Live 1975. Så här skrev jag. Den bästa liveplattan någonsin. Kanske den bästa Kissplattan. Låter verkligen live. Det är bara att njuta. Behövs inga andra ord. Betyg 4,8 av 5. Jag var lite snål. Jag hade nog gett den här en 5. Sen vet vi att den kanske inte är riktigt live. Även om den kan kännas som att den låter som det. Det är en favorit som jag lyssnar på ganska ofta fortfarande. Och det är en av skivorna som är stommen till min kärlek i Kiss. Det var så här de skulle låta. Det var det här bandet man drömde om att se live. Destroyer 1976. Jag skrev en av Kiss bästa skivor. Alla låtar är mycket bra och idag klassiker. Inga direkta svagheter. Beth var Kiss första leadsång med Peter Criss. Betyg 4,7 av 5. Ytterligare en skiva som jag nog ger en 5 idag. Det är tydligen en av skivan som jag fortfarande lyssnar mycket på. Och det var också ett av de skivomslagen man kommer sitta och drömma sig bort i. Och det är en skiva som är fantastiskt bra. Beth, I hear you calling, but I can't come home right now. Me and the boys are playing, and we just can't find a sound. Just a few more hours, and I'll be right home to you. I think I hear them calling. Oh, Beth, what can I do? Beth, what can I do? You say you feel so empty, that our house just ain't a home, that I'm always somewhere else, and you're always there alone. Just a few more hours, and I'll be right home to you. I think I hear them calling. Oh, Beth, what can I do? Beth, what can I do? Beth, I know you're lonely, and I hope you'll be alright, 'cause me and the boys will be playing all night. Rock'n'Roll Over 1976. Så här skrev jag då. Skivan är långt ifrån deras bästa. Halvtaskiga låtar, skapligt spelat, sålde och bra. Betyg 3,7 av 5. Det här är en av de skivorna där jag inte håller med mitt 15-åriga jag. Idag tycker jag det här tillhör en av deras bättre.
Men sannolikt så hade jag Destroyer och Alive framför mig. Det var det jag ville ha av Kiss och den här lät lite annorlunda. Love Gun 1977. Då skrev jag: skivan känns lite framstressad, långt ifrån deras bästa men också långt ifrån deras sämsta. Den är lite rock'n'roll over igen men med lite bättre ljud. Ace sjunger på Shock Me. Betyg 3,8 av 5. Här kan jag nog hålla med mig till viss del. Det är en av de skivorna som jag vill älska. Det finns en handfull riktigt bra låtar men också en hel del utfyllnad. Men när jag var yngre så var det dock omslaget som lovade lite mer än vad jag fick ut av skivan som jag tror gjorde att den sänktes lite. Alive 2 1977. Då skrev jag: denna live-LP når inte riktigt upp till Alive men är mycket bra. På denna finns också 5 studioinspelade låtar. Betyg 4,4 av 5. Idag håller jag den nog på samma nivå som Alive och jag gillar att det finns nya låtar på den. Men de skulle kanske fått en egen skiva och så skulle den här skivan fått en livesida till och fått betyget 5.
soloplattorna 1978. Jag tar alla 4 utifrån vad jag tyckte 1990. Gene, detta är långt ifrån något mästerverk. En blandning av lite av varje. Detta låter ej heller Kiss. Betyg 3,7 av 5. Ace, en rak, hård, mycket gitarrbaserad rock-LP. Låter mycket som Ace kommande soloskivor. Betyg 3,9 av 5. Peter, vad är detta? Vad det än är så är det långt ifrån Kiss. Blues, rock, popballader. En salig, lite sömnig blandning. Betyg 3,5 av 5. Paul, enligt min åsikt den bästa soloplattan. Lite väl mjuk kanske, men bra. Ett särskilt plus för låten Hold Me Touch Me, en mer romantisk skildring av Kiss. Men det hörs tydligt var influenserna kommer ifrån. Betyg 3,9 av 5. Jag klumpar ihop de här som jag köpte dem någon gång kring 1983 som Best of Solo Albums. Och till dem, då blir det en riktigt bra skiva. Även om jag kanske idag hade gjort ett lite annat urval. Sammantaget tycker jag fortfarande att Pauls är den bästa. Med ett par riktigt bra toppar. Ace har tappat lite grann över tiden. Medan Peter, som jag då uppfattades något sömnig, har blivit betydligt bättre. Jag lyssnar gärna på den. Man kanske har vuxit i kapp den. Jeans, lite galen, men jag älskar fortfarande Radioactive. Och ja, vi låter det vara så. Dynasty 1979. Jag skrev en bra platta men långt från Kiss med flera discoinslag. Bästa låten är den som kommer från Rolling Stones 2009. Betyg 4,2 av 5. Jag gillade den här skivan då och jag gör det idag. Men 2000 tillhör kanske inte favoriterna idag. Jag tycker nog Dirty Living, Magic Touch eller Hard Times låtar som man skulle lyfta fram. Det jag gillade är det lite kalla soundet som ger en lätt vemodig feeling tycker jag av stämningarna. Unmasked 1980. Så här skrev jag. En dussin LP, mycket lik Dynasty men sämre. Inte mycket mer att säga. Betyg 3,7 av 5. Här håller jag inte alls med mitt 15-åriga jag. Idag är detta en av mina favoriter. En skiva som jag älskar att lyssna på när jag jobbar eller läser böcker. Den är lite roligt poppig, lite löjlig, lite rolig, men också catchig. En skiva som får mig att må bra. The Elder 1981. Så här ser vi. Skivan är det värsta Kiss gjort mot fansen under sin karriär. Men det fick bandet att inse sitt misstag. De bästa låtarna är Under the Rose. Den är lite tyngd i och den finstämda lite dystra All Without Heroes. 3,3 av 5. Vad gäller såväl Unmasked som The Elder så har jag här helt ändrat ståndpunkt. Och det här tillhör också en av de skivorna jag lyssnar ganska mycket på. Jag tror att jag var ganska påverkad och så skrevs om den. Det var en sån där skiva man inte skulle gilla. Och Paul och Gene hatade den också. Idag tycker jag då nog att det är en av de mer intressanta. Kanske för att den är så annorlunda. Det skulle vara riktigt kul att få höra hela den här skivan live. Från början till slut. Det är lite av en dröm. Killers 1982. Jag skrev en LP i rätt riktning. En viktig vändpunkt i karriären. 4 nya starka låtar. I övrigt ett samlingsalbum. Betyg 4 av 5. Idag tycker jag det här är en ganska middle of the road skiva. Men jag skulle inte vilja vara utan den. Sen kan man diskutera hur starka de nya låtarna egentligen var. Det är dock inte dåliga. Jag gillade I'm a Legend Tonight. Men idag skulle jag kanske plocka upp Nowhere to Run. Men jag inser också att Partners in Crime låter ganska mycket av vad som komma skall. På liket upp och framåt. Creatures of the Night 1982. Jag skrev. Detta är den tyngsta Kiss-LPn. Men vad bra. Vad skönt att höra att det fortfarande kunde. Betyg 4,45 av 5. Idag hade jag nog gett den en 5. Det finns dock ett par utfyllnadslåtar som sänker den lite. Men jag älskar ljudbilden och jag älskar omslaget. Taking its toll.
kommer vi till skivorna som jag växte upp med. Lick It Up 1983. Jag skrev en bra LP. Vinners gitarrspel förstör dock. Lite enformigt. Mycket starka låtar. Betyg 4,2 av 5. Jag tycker fortfarande att det här är en bra platta. Och det är den som jag upptäckte Kiss med. Så den har en särskild plats i mitt hjärta. Men jag tyckte nog mer om den då än vad jag tycker idag. Animalize 1984. En bra LP. Dock några skåplåtar för mycket. Bra producerat och en underbar gitarrinsats av Mark St. John. Betyg 4 av 5. Detta är skivan där jag verkligen gick in i Kiss-bubblan. Bara för det skulle jag nog kanske ge den ett något högre betyg. Om jag sen tycker att det är Mark St. John som är den bärande kraften bakom detta idag är dock något helt annat. Men jag gillar skivan och lyssnar ofta på den. Asylum 1985. Då tyckte jag en av 80-talets bästa soft metal-skivor. Bra låtar, bra gitarrspel, mycket bra blandning av hård och mjuk metall. Ett steg bakåt med lite mer bluesinfluenser. Betyg 4,4 av 5. Även detta är en skiva som kom ut mitt under min första förälskelse. Jag vet inte riktigt vad jag menar med soft metal, men troligen var det att skivan inte var så tung som jag hade hoppats. Men den tillhör ju inte heller de tyngsta skivorna som Kiss har gjort. Och jag har minnen kopplade till i stort sett alla låtar på den här skivan. Crazy Nights 1987. Jag skrev en skaplig skiva, lite för kommersiell, ett par tre bra hitlåtar. Betyg 4,1 av 5. Här hade jag nog börjat bredda min musik och börjat titta mer på lite hårdare musik. Jag minns att jag verkligen gillade Crazy Nights-låten och budskapet This is my music, it makes me proud. These are my people and this is my crowd. Det talade till mig då och det talar till mig nu. Men jag hade nog hoppats på lite mer tyngd i den här skivan. Och det kan jag nog känna även idag. Till sist kommer vi till Hot in the Shade 1989. Och jag var nog inte så snäll mot den. Jag skrev gubbrock. Skapligt framställd med 15 låtar. Men många kunde lika gärna hamnat i papperskorgen. 3 av 5. Gubbrock låter kanske lite hårt, men jag förstod precis vad jag menade. Detta kändes inte modernt ens när det begav sig. Och det är en av 2 plattor med Kiss som jag aldrig riktigt lyssnade på då och inte sen heller. Intresset återkom först några år senare med skivan Revenge. There's
I sammanställningen hade jag också med samlingsplattorna Double Platinum och Freshest Smashes and Hits som fick betygen 4 respektive 4,3. Men de är ganska ointressanta så vi låter dem bara. När jag tittar tillbaka på vad jag skrev då kan jag komma ihåg hur och varför jag skrev vissa saker. De skivorna som kom när jag växte in i bandet på 80-talet var nära hjärtat då. Det är de fortfarande, som Animalize och Asylum. Jag gillade också Alive, vilket gjorde att jag kom uppskatta de 3 första plattorna lite särskilt. Och jag älskar Destroyer. Dessa skivor satte en standard för hur jag tyckte Kiss skulle låta över 70 respektive 80-talet. Utöver detta är Creatures en klar favorit. Idag lyssnar jag kanske mest på Unmasked och The Elder. Och när det kommer till Unmasked så är det för mig bryggan mellan tuggummi pop och hårdrock som passar i synnerhet Pauls röst väldigt bra. Låtarna har ett typiskt Kiss-sound som plockar från 70-talets rockmelodier alla rock'n'roll, All Night och Love Gun. Men också soundet från Dynasty tillsammans med en Bonner-Rins-känsla som senare kommer återkomma på skivorna Animalize och framåt. Även om de var lite tyngre. Vidare älskar jag omslaget eftersom det finns så mycket att hitta i det. Inte minst att det är som en bonusserietidning. Med det sagt ska jag nog ta och lägga Unmasked i CD-spelaren och drömma mig tillbaka till en tid när det var mindre komplicerat. Innan jobb och måsten tvingade en tillbaka till vardagen. Den tiden kommer nog tillbaka vid pensionen. Men till dess är det ännu längre kvar. Jag misstänker att de flesta av oss måste jobba tills vi är den åldern som gubbarna Kiss är idag. Ha en fortsatt trevlig sommar. Vi ses kanske i Trollhättan i september eller i Stockholm när Glickman och Mark ställer till event i december. Vid närmare eftertanke får det bli en flaska vin också. Något gott och svalt från norra Portugal. Skål! I hope you've enjoyed this because it's been a thrill for us.
It really has. We enjoyed this. If we were funny or not funny, we tried our best.